År 1973 var det totalt 40 datorer uppkopplade till nätverket som utvecklades till att bli internet. Idag har internet växt till att omfatta flera miljarder datorer. Alla dessa datorer har varsin så kallad IP-adress. Sådana skrivs vanligtvis som 12-siffriga sifferkombinationer. Exempelvis går IP-adressen 79.99.1.121 till internetkunskapswebbserver, det vill säga den dator som internetkunskapswebbplats ligger på. När du besöker internetkunskap.se i din webbläsare skickas texten och bilderna från den webbserverns IP-adress till din dators IP-adress. Under internets barndom behövde användarna komma ihåg IP-adresserna till datorerna som de ville ansluta till. Det blev till slut orimligt, så år 1983 tog datavetaren Paul Mokka-Petris itu med problemet. Han uppfann lösningen som kallas DNS, Domain Name System, på svenska domännamnsystemet. Med DNS får bland annat webbservrar och e-postservrar lätt ihågkomliga domännamn, till exempel internetkunskap.se. På samma sätt som en telefonkatalog kopplar ihop personnamn med telefonnummer kopplar domännamnsystemet DNS ihop domännamn med IP-adresser. Så här fungerar det när du ska besöka en webbplats. När du skriver in en webbadress, till exempel internetkunskap.se, i din webbläsare skickas en förfrågan till din internetoperatörs DNS-server. Din dator frågar DNS-servern, vilken IP-adress pekar det här domännamnet till? Om din internetoperatörs DNS-server vet svaret skickar den tillbaka rätt IP-adress så att din dator vet vart den ska ansluta för att hämta internetkunskaps webbsidor. Men din internetoperatörs DNS-server kan inte ha koll på alla domännamn. Om den inte vet vilken IP-adress internetkunskap.se pekar på skickar den vidare frågan. För att veta vart den kan skicka frågan kontaktar den någon av internets rootservrar. Sådana finns det 13 uppsättningar av som är utspridda runt om i världen. Rootservrarna har inte heller koll på alla domännamn, men de har däremot koll på alla toppdomäner. Toppdomänen är det som står efter den sista punkten i ett domännamn, till exempel .se, .dk eller .no. Världens länder har varsin toppdomän och i Sverige är .se vår toppdomän. Det finns också generiska toppdomäner, till exempel .com, .net och .org. Några storföretag och städer har till och med registrerat sina egna toppdomäner. Vem som ansvarar för respektive toppdomän styrs av en organisation som heter ICANN, som står för Internet Corporation for Assigned Names and Numbers. I Sverige är det vi på Internetstiftelsen som ansvarar för toppdomänen .se. Våra .se-servrar pekar sedan vidare på vilken så kallad namnserver som hanterar domännamnet som din dator frågar om. Din internetoperatörs DNS-server skickar därför vidare förfrågan till den namnservern och får tillbaka den rätta IP-adressen. Den IP-adressen går vidare till din dator som ett svar på den ursprungliga frågan. Din internetoperatörs DNS-server sparar domännamnets IP-adress ifall en annan abonnent skulle ställa samma fråga inom kort igen. På så sätt kan DNS-servern lämna svaret ännu snabbare. Din dator sparar också IP-adressen så att den inte behöver be om den på nytt varje gång du besöker samma webbplats. Det smarta med DNS-systemet är att det är så driftsäkert. Istället för att hela internet förlitar sig på en gemensam databas finns DNS-informationen utspridd över världens DNS-servrar. I värsta fall drabbar en driftstörning hos din internetoperatör bara dig och de andra abonnenterna,